Det finns små löften skrivna på björkarnas nyutslagna löv. På vart och ett av dem en hälsning. Det finns gömda kärleksbrev som ligger utspridda lite överallt där vi går. Bland barren, i gräset och mossan, i gruset mellan stenarna. Där står våra namn skrivna. Och plötsligt kommer vi ihåg. Våra tungor minns att det en gång fanns ett gemensamt språk. Fastän vi glömt alla glosor, minns vi att kärleken är en och samma. Samma ursprung, samma ande som andas i oss, rör sig mellan oss. Det finns små löften skrivna på björkarnas nyutslagna löv, på vart och ett av dem en hälsning. Vi hör ihop.